Kul att vara här! Det pratades ju i förmiddags om det här med vita äldre män som brinner för jämställdhet. Och nu har ni en framför er här. Jag ska prata om mångfald i IT-branschen. Och med IT-branschen menar jag främst systemutveckling och programmering. Och mångfald, Det är mångfald generellt men främst kanske fördelningen män och kvinnor. Men först har lite utlovat skryt om oss på Sygny. Hur gör jag det här? Trycker jag bara på neråt? Jag har jobbat med data i 20 år, men... Ja, vad bra. Grymt. Cygni, eh, det är vi. Eh, vi har kört det här bolaget i nio år nu. Eh, vi startade det med en ganska tydlig vision. Vi ska bygga det bästa bolaget eh, att jobba på för en skicklig och ambitiös systemutvecklare. Och i nio år så har vi eh, levt eh, den visionen och den affärsidén som det egentligen handlar om. Också, Idag är vi 74 anställda, nio eh, kvinnor. Så vill man vara elak så har vi anställt en tjej om året. Eh, och det här ska man veta att vi har, alltså, vi har jobbat med de här frågorna aktivt i nio år. Men det är otroligt svårt att hitta eh, kvinnliga systemutvecklare. Vi har kunder främst inom media, vi jobbar med i princip alla stora mediebolag i Stockholm. Eh, vi har några stora finanskunder, vi jobbar med Svenska Spel och eh, Unibet och även några telekombolag. Sen har vi fått massa priser då, som Anna var inne på. Vi har blivit eh, Gasellföretag tre år i rad. Vi har blivit Superföretag eh, i Veckans Affärer två år i rad. Och det som vi är allra mest stolta över, vi blivit Europas bästa arbetsplats två år i rad. Eh, och det, den utmärkelsen delas ut av en amerikansk stiftelse som heter Great Place to Work. Och De baserar den på världens största medarbetarundersökning. Jag tror att det är 10 miljoner människor i 50 länder som svarar på den. Och det är jättestort i USA, där vinner alltid Google varje år. Och i Europa vinner alltid sugnera. Jag tänkte börja från början. Ska se om jag lyckas med det här. Yes. Varför är mångfald viktigt? Varför står jag här och pratar om det idag och varför sitter ni här och lyssnar? För mig personligen så är det viktigt på tre plan. Dels på någon form av individnivå. Jag har en dotter som är sex år, jag har systrar, jag har en fru, jag har nio kvinnliga kollegor. Alla de här tjejerna som jag känner, jag vill inte att de ska behöva stå tillbaks för att de blir diskriminerade eller att de inte av olika strukturella skäl kan få uppleva eller få uppfylla sina drömmar som de har i karriären. Så på, på individnivå så är ju mångfald oerhört viktigt och det glöms ibland bort i diskussionen tycker jag. Det är liksom en... en Ofta en diskussion om struktur och samhällsnivå. Eh, nästa nivå är ju för mig då på sygnenivå, vårt företag. Jag är helt övertygad om att vi skulle vara ett ännu bättre företag om vi hade lyckats bättre med mångfalds och jämställdhetsarbete. Och extrapolerar man det då på samhällsnivå så är det samma sak där. Samhällen som är mer jämställda är också både mer ekonomiskt framgångsrika men också bättre ställen att bo på för alla. Och det där är viktigt att komma ihåg, det är ingen trade-off det här. Det är inte så att vi vita högerhänta män får det sämre för att kvinnor får det bättre. Samhället blir bättre för oss också eh, om det blir mer jämställt. Så är det. Eh, och nu känner ni så han sparkar ju bara in öppna dörrar. Först skryter han om sitt företag och sen så sparkar han in öppna dörrar. Och så är det kanske, men jag har en, en, en konsultchef på Sygnes som heter pär Och han började datatekniklinjen som du gick, va? 1990. Och då var de 200 killar och 10 tjejer. Nu är det lite mer, då, men, men det har inte hänt så jättemycket på de 25 åren. Så vi kanske är ensamma att det här med mångfald är viktigt, men det går ju för långsamt, tycker jag. Och då är ju frågan, vad beror det här på? Varför ser det ut så här? Och nu kommer jag in på lite känsligt område kanske. då. Anna och Annika börjar hjälpa oss, kan jag säga nu. Men kan det vara så att män och kvinnor har olika fallenhet för programmering? Kan det vara så att det är en killgrej att programmera? Att det är därför det ser ut så? Här? Nope. <laughs> Jag tänkte borra lite i det. De av er som kommer ihåg gymnasiematten känner igen det Där det här är normalfördelningskurvor. Och just den här är tänkt att visa fördelningen av matematisk förmåga i populationerna kvinnor och män. Är ni med på hur det funkar? Det eh, första man kan se på den här då, det är ju att kvinnor och män är lika duktiga på matte. Och det stämmer, all forskning visar det nu för tiden. Eh, och det, det stämmer även överens med PISA-undersökningen som görs, att kvinnor och män, eller tjejer och killar, är lika bra på matte. Eh, generellt får tjejer faktiskt lite bättre betyg i skolan, men det tror man beror på att man bakar in lite sådär eh, vad heter det? uppförande, att tjejer sköter sig lite bättre i skolan och då får de lite bättre betyg. Men tittar man på fackliga tester så är killar och tjejer exakt lika bra på matte. Det som skiljer, och det här tycker jag börjar bli intressant, det är ju standardavvikelsen. Alltså variationen hos män är större. Och jag har överdrivit skillnaden i den här bilden för att tydliggöra vad jag menar. Men om man tänker sig att de som är allra bäst på matte är de som ligger här uppe, och de som har allra svårast på matte ligger där nere så är det så att det finns fler män i den här delen av fördelningskurvan. Och jag tror att det finns en koppling mellan att vara duktig på matte och att vara duktig på systemutveckling. Och tittar man på den översta procenten, de som liksom den bästa procenten på matte i världen, så är män överrepresenterade med faktor 2 till 1 ungefär. Tittar man på den översta promillen så är skillnaden ännu större. Detsamma gäller även då i andra änden av svansen. Och samma mönster går igen när det gäller läsförståelse. Det är ganska intressant tycker jag. Så då skulle det kunna vara så att det här är orsaken till att vi har en ojämställd IT-bransch. Men jag tror inte att det är det. Av flera skäl. Dels är det så att man måste inte vara där uppe för att vara en superbra programmerare. Speciellt inte när det gäller moderna metodiker. Det handlar om så mycket annat än att bara vara en superklurig matematiker. Så det är snarare så att alla kanske som är någonstans över mitten på det här har en fallenhet för att bli systemutvecklare om ett antal andra kriterier är uppfyllda. Och det här är ju bra nyheter. Det är inte genetiken som gör att det ser ut som det gör i IT-branschen. Det är någonting annat, det är kulturella aspekter som gör det. Och det gör ju att vi kan göra någonting åt det. Och jag tror att vi, vi har, precis som någon annan var inne på här, det är ju tjejers självbild. Eh, som såklart påverkar massa olika faktorer, men det är den som ställer till det för oss. Och lägger man på det filtret så ser det snarare ut så här. Tjejer tror att de är sämre på matte och på programmering än vad de faktiskt är. Den trenden är tydligare i Europa än vad den är i USA, men den finns på bägge ställena. Tjejer underskattar sin förmåga och män överskattar sin förmåga. Och då börjar man kanske hitta sanningen. Här någonstans har vi duktiga programmerare. Och män tycker att ja, vi är rätt bra på att koda. Alltså. Och tjejer tycker att vi kan aldrig tävla med de som ligger där uppe. Eh, och det är det här vi måste adressera och lösa. Och Jag tycker för mig, jag är ju en obotlig optimist, det här är ju superbra, det här går att göra någonting åt. Det här kommer vi kunna fixa. Eh, och jag hade inför det här tänkt ut, så här, vad är mitt enskilt bästa tips? Hur kan man, vad är det viktigaste att göra för att lösa det här problemet? Eh, och sen så kom Linda, är du kvar här? Eh, Okej, okay. eh, jag är inte etta på bollen här idag känner jag, men eh, programmering som obligatoriskt grundskoleämne tror jag är enormt viktigt. Scratch fick ni se lite hur det ser ut, ett språk för barn. Kids Ruby är en barnanpassning av språket Ruby och Kojo är motsvarigheten i skalavärlden. Och Det här tror jag skulle lösa en stor del av våra problem när det gäller jämställdhet. När jag gick på KTH så var jag övningsassistent i en kurs som hette programmeringsteknik. Och där var det här jättetydligt, det här problemet. Det som hände där var att det kommer tjejer som de kanske hade femor i alla naturvetenskapliga ämnen. De var vana i att vara bäst i klassen, kanske bäst i skolan. Så hamnar de på en kurs i programmeringsteknik på KTH första året. Hamnar bredvid en kille som kanske inte hade särskilt bra betyg. Men han hade kodat sedan han var 12. Och efter tio minuter så känner den här tjejen att jag kommer aldrig kunna tävla med det här. Hur ska jag ta igen tio, eller tio års programmeringserfarenhet som den här killen har? Skulle man få alla att börja koda i skolan så skulle den här tjejen då det här exemplet inte känna sig underlägsen i det läget. Och man skulle också få bort den här stereotypa bilden som vi pratade om tidigare, med att en programmerare är en vit manlig person. Så att Jag tror att det här är superviktigt. Och, eh, jag vet inte att det finns några sådana här initiativ idag i svensk politik, vilket är oerhört eh, sorgligt. För att när man väl gör det här så kommer det ta 10-15 år innan vi ser effekterna av det. Mm. Håller ni med eller? Ja! Så är det kanske. Jag. Jag tror det, det finns ju en massa tröghet i Man ska skriva ny läroplan. Och det finns ju såna trögheter i det. Men jag tror också att eh, IT-förståelsen kanske inte är den allra största eh, hos en del personer i regeringskansliet. Det var diplomatiskt. Ja. Jag, jag kan repetera frågan. så. Okej, okay, Man har tydligen infört här i Stockholms stad obligatorisk programmering i grundskolan och det är ju superbra. Och det kanske är ett problem för att det är en kommunal skola så man måste göra det här kommun för kommun. då. Men jag tror att det här är jätteviktigt. Men det här är ju mer på samhällsnivå. Vad gör vi på Sygni då för att lyckas med det här? Jag har tagit ett snapshot, vi har jobbat med det som jag sa i nio års tid. Just nu så har vi ett antal saker som vi håller på med. Vi tittar på hur vi kommunicerar och jag träffade ett antal kvinnliga IT-studenter för ett tag sedan och berättade för dem, hur, en, och då pratade vi om just det här, hur man ska tilltala tjejer i en anställningsannons. Och en typisk cygni anställningsannons är att ungefär så här. Vi söker vassa java utvecklare Och sen i brödtexten under så står det, på Sygne jobbar 70 av Sveriges absolut bästa systemutvecklare. Vill du bli en av oss? Och det de sa direkt var att Ingen tjej kommer söka det här jobbet. Och det är ungefär vad vi har sett också i i, utfall i verkligheten. Eh, och då ställs vi inför en problematik. Här. Vi vill ju fortsätta att attrahera de absolut bästa men vi vill absolut inte kommunicera på sätt som stöter bort tjejer eller andra grupper som vi vill attrahera. Eh, så just nu så driver vi ett projekt med vår konsultchef Annika och vår vice VD Tommy som tittar på hur vi ska kunna Lösa det, här. Och det handlar inte bara om anställningsannonser utan även hur vi uttrycker oss på hemsidan och, och vår allmänna framtoning. Sådär. Eh, vi jobbar också med rekryteringsprocessen. Eh, har ni läst Nack bok Thinking fast thinking slow? Rungande gensvar. Eh, hur som helst, det är vi är ute efter där, han, han har ju vunnit Nobelpris i ekonomi fast han är egentligen eh, psykolog. Eh, och han, vill ju, han säger att den, den liksom beprövat bästa metoden att rekrytera det är att försöka få bort det subjektiva, få bort alla våra fördomar. Som Annika som inte gillade färgade personer. Det var inte riktigt så hårt men, men eh, vi, vi bär ju alla på de här fördomarna och jag tror att eh, när jag läser en CV Ser jag en, en vit man som har gått på KTH så känner jag ju undermedvetet att det här är en jävla bra snubbe. Eh, men läser jag att, se att det är en tjej som kanske kommer från ett annat land och läst något som jag inte vet vad det är, så kommer jag kanske rata den personen. Så då jobbar vi dels med en, en modell nu där vi ska försöka, efter en intervju, objektivt uppskatta personliga egenskaper som jag har definierat. För att få bort den här allmänna, ja, men det kändes som en bra kille det där. Det, är en del. det andra vi jobbar med det är ju selektionen och urvalet av de som vi faktiskt kallar på intervju. Vi har ett ganska stort inflöde av eh, folk som söker jobb hos oss. Och Det vi gör när vi får en CV är att man läser den på tre minuter. Och så gör man en första bedömning. Ska den här personen komma på intervju hos oss eller inte? Eh, och där så slås ju alla fördomar på. Man har tre minuter på sig, man är stressad och det gäller att fatta ett beslut. Det vi försöker göra och det vi pratar om internt är att rekrytering är som en tratt. Eh, högst upp i tratten så har man ett inflöde av kandidater. Sen har man en rekryteringsprocess som smalnar av, eh, de som liksom klarar sig vidare. Och längst ner så har man en mall eh, för de som man vill ska kunna börja på syggingen på i vårt fall. Då. Och jag tror att vi kan påverka de som kommer ut genom mallen här nere, för där har vi samma krav på alla, genom att fylla på med rätt personer här uppe. Är ni med på vad jag menar? Eh, och det går ju att applicera såklart på även på andra grupper än, än eh, en kvinnor. Eh, och det är ett liksom, att vi ska lägga vårt fokus på, på rätt personer i vår rekryteringsprocess. Eh, och vi jobbar för likadant med säljet. Att vi, eh, om våra konsulter vill jobba på mediekunder. Ja, då stoppar vi in mycket medieprospekt högst upp i, i säljtratten. Så det är väldigt analogt. Eh, har jag mycket tid kvar? eller hur? Ja, vad bra. Eh, Sponsring och nätverk. Vi sponsrar ju sånt som vi tycker är bra. Genius exempelvis. Vi sponsrar Geekll. Och just nu då så har vi... För två veckor sedan så träffade vi föreningen Datatjej, som är en organisation av tjejer som pluggar IT-utbildningar. De var på vårt kontor, ett stort gäng. Och Otroligt bra event. Och det som blev Utfallet från det var att de frågade oss om vi ville köra ett pepparkakshack med dem. Det hade jag aldrig hört förut, den, den termen. Då. Det de vill göra är att, det är en stor andel tjejer som ska läsa sin första Java-kurs på DSV, tror jag det är, nu i december. Och de vet sedan tidigare att många tjejer läser den där första kursen, och sedan läser de aldrig mer en programmeringskurs i hela sitt liv. Och det vill vi motverka. Så att, eh, 6 december, en söndag, så kommer det komma alla som vill från den här kursen, bjuds in av Datatjej och Nathalie som sitter där, en av våra stjärnkonsulter, kommer hålla en, en Java-föreläsning för nybörjare. Och sen ställer ett stort antal Cygni-konsulter upp som handledare. Så vi programmerar tillsammans under den här kvällen och käkar pepparkakor, därav namnet pepparkakshack. Då. Och det här tror jag vi kan liksom få dem att få en kickstart på den här kursen. Därutöver så kommer vi öppna en kanal i vårt kompetensforum, vi använder Slack som är en chattapplikation som heter Datatjej. Så genom hela kursen så kommer alla datatjejer att kunna ställa frågor till 70 av Sveriges bästa systemutvecklare i Slack och få svar direkt. Och Målsättningen som vi har på Sygni med det här, det är ju att fler tjejer ska känna att, fasen var kul det var med programmering, jag ska läsa en till kurs och en till kurs och sen börja jobba med det så småningom. Då. Eh, vad bra, det var det jag hade tänkt att säga ungefär. Ska vi ta frågor eller ska vi...? Nej, det gör vi inte. Yes, tack.